Välkomna till geovloggen. Idag ska vi titta närmare på lite ödehus. Du ser till bakgrunden här. Och sen så ska vi lägga ut en cache lite längre bort åt det här hållet. Så fortsätt titta när vi tittar lite på de här ödehusen och gömmer en cache lite längre bort. Härlig morgon. Solen skiner och det är runt 10 grader ute idag. Dagen håller på att värmas upp och jag tänkte vi skulle starta med att gömma en cache idag. Det ska bli en multi och vi börjar från slutet. Alltså vi börjar med att hänga ut burken och sen ska vi ta oss till de andra stegen och samla in lite information som man behöver för att kunna ta sig hit. Jag tänker att det här trädet blir perfekt till gömstället. Här uppe tänker jag gömma den här bisen, det är väldigt svårt. Jag ska bara se om jag hittar ett bra ställe där uppe. Det var ju lättare sagt än gjort. Jag hittar liksom ingen bra ställe att hänga den på. Det är ganska släta grenar. Jag tror jag ska klättra upp lite högre. Det gör ingenting om det är lite tuff terräng. Det finns inte så många multis med tuffa terräng i den här stan. Där kan jag faktiskt hänga. Det blir jättebra. Det kommer inte synas överhuvudtaget på marken när det kommer mycket löv på det här trädet. Där får den vara. Oj. Nej, jag är långt ner. Där borta är ryggsäcken. Jag ska ta mig ner också utan att slå mig. Så får man inte glömma att ta ut koordinaterna. Vi ska gå vidare till de andra stegen och samla in lite information. Ett av stegen man ska besöka är nere vid det där huset. Där man ska ta reda på någonting som man ska skriva in i checken. Och det andra steget kommer vara inne i skogen där, dit vi ska ta oss nu. En intressant plats med lite ödehus. Det är kul. De här husen har nog stått öde nu ett par år. Senast jag var här då lyste det i källaren på det här huset. Trots att det var övergivet. Sen ligger det ett hus till här borta som det bara för något år sedan bodde en familj som nu har flyttat därifrån. Det här industrin ville ha bort den där familjen därifrån. De ville inte att det skulle vara bostäder på deras mark. Det var från början 4 hus. 3 av dem beboddes av hemlösa under en längre tid. Då gillar de ju inte, så då rev de 3 husen, så är det bara det här kvar. Och nu står det öde. Jag vet inte vad som kommer hända med det här området, men jag tänker att det kommer rivas. Det är ett bostadshus med garage och ett tillhörande förråd. Informationen man ska samla in kommer vara på utsidan av de här husen. För jag vill inte att man ska ta sig in, för taket är på väg att rasa in. Så vid de här husen kommer vi hitta svar på första steget
Där borta på andra sidan bron kommer vi hitta svar på steg 2. Som sen tar oss till finalen där vi börjar den här resan. Det blir spännande. Jag tror det kommer bli en multi. Svårighetsgraden kommer nog hamna runt en 2-3. Terrängen. Vad tror ni om den? Med tanke på trädet man klättrar i där. Det här är ganska lätt terräng. Ja, men jag tror den hamnar runt 3 den med. Ganska enkelt här att klättra i, men kan vara svårt för vissa. Vet ni? Jag hade världens tur. Jag gick i terrängen där borta och hittade en grej som var mycket, mycket bättre än den gömman jag gömde vid slutet. Alltså, kolla! Skit! Fin fågelholk. Lite risig, men den passar in på temat med ödehusen där borta. Och sen den här. Den här blir ju riktigt, riktigt bra. Så jag tänker så här. Vi tar den här. Sätter in ett petror här. Så. För att täcka hålet. Så inte fåglarna tar sig in. Nu sätter vi upp den där. Det här blir fan så mycket bättre än vad jag tänkte mig från början. Jäklar, jag blir skitklar. Nu tänker ni säkert, var fick han skruvdragaren ifrån? Ja, jag har med mig lite utrustning i ryggsäcken. Jag tänkte att det är alltid bra att vara förberedd till. Tror jag vill ändå upp till den lite högre, så vi får klättra vidare. Här tror jag blir jättebra. Där. Så där, det där var ju skitbra. Jag är supernöjd. Och det var allt för det här äventyret. Så tusen tack för att ni tittade och hoppas ni gillade videon med lite ödehus och ödeholkar. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela äventyret. Och ta er till den här cachen helt enkelt. Så hörs vi snart igen. Ha det gött och hej då!